I denna video ska vi behandla bevisformen indirekt bevis. För att vi ska kunna göra ett indirekt bevis så är vi tvungna att se på lagen om det uteslutna tredje. Denna lag så säger att ett matematiskt påstående det är antingen sant, vilket vi ofta betecknar med en etta, eller falskt, vilket vi ofta betecknar med en nolla. Det här ger också sen sanningstabellen för någonting som kallas för negation. Negation är då det matematiska påståendet icke. Så att om vi har en matematisk händelse P, så har vi då att negationen, den är icke P. Så där har vi alltså att negation, det betecknas med det här tecknet. Ett streck och så ett streck ner. Om vi har där då den här sanningstabellen och om vi har att P är sant, det vill säga vi betecknar det med en etta, då har vi att icke P, det är i så fall falskt. Men om vi däremot har att P är falskt, då är icke P sant. Och det här är som en följd då av det här lagen om det uteslutna tredje. Det här ger oss också att följande disjunktion alltid är sann. Att vi har ju alltid att antingen är P eller icke P sann. Det här kallas då för övrigt för disjunktion. Det vill säga det här eller-tecknet som vi är vana med sedan tidigare. Nu har vi då redskapen för att utföra ett indirekt bevis. Och ett indirekt bevis, det är mer eller mindre alltid uppbyggt på samma sätt. Och då har vi följande delar. Vi har ett påstående. Vi kan här nu ha ett påstående P. Sen har vi ett motsatt antagande. Det vill säga icke P. Att vi antar då att vi har icke P. Och då beviset går ut på att visa att icke P ger en motsägelse, det vill säga att icke-P är falskt. Och det i sin tur ger då att det här påståendet P är sant. Jag kan skriva ner det också, att vi får alltså en motsägelse ur icke-P som ger att icke-P är falskt. P är då sant. Och vi ska se på ett exempel på ett sånt här bevis där vi använder oss av indirekt bevisföring. Här ska vi bevisa att om A gånger B är lika med minus 1 så är A eller B positivt. Så här har vi nu då alltså, från början så har vi också ett antagande. Och det låter vi då vara A gånger B är lika med minus 1. Det som vi egentligen vet från början att vi antar att det är så här. Men sen har vi då påståendet att då är A eller B positivt. Så då har vi alltså det här påståendet. Eller påstående. Och det är då alltså att A är större än 0 eller B är större än 0. Sen så kan vi då göra det här motsatta antagande. Vi ser här vi har påstående. Så kan vi göra det här motsatta antagande. Motsatt antagande. Och det är nu då alltså att A är mindre än eller lika med 0. Det vill säga motsatt till det här. Och så har vi också att B är mindre än eller lika med 0. Om vi börjar med att se på det här antagandet som vi har då. Så vi har alltså att A gånger B är lika med minus 1. Nå, minus 1 det är ju inte lika med 0. Så vi kan egentligen genast stryka här att A ska vara lika med 0 eller och B ska vara lika med 0. Att det här ger då alltså oss att varken A
eller B är lika med 0. Det vill säga A är olika 0 och B är olika 0. Så det vi lämnar kvar med, vi får då, är alltså att A är mindre än 0 och B är mindre än 0. Så det är det som lämnar kvar härifrån. Vi har uteslutit nu då att det kan vara lika med 0. Då får vi att vi kan egentligen härifrån så fortsätter vi med att se på att hur är det då med minus A? Hur ser minus A ut? Och för att kolla hur minus A förhåller sig till 0 så tar vi och adderar till minus A på båda sidorna. Och på samma sätt gör vi med minus B, det vill säga det motsatta talet till B. Och detta ger oss då vi har A plus minus A, det blir 0, när det är lika med 0. Och det är alltså mindre än minus A. Och så har vi också att 0 är mindre än minus B. Så där har vi alltså att minus A, det är större än 0. Och så har vi också att minus B är större än 0. Det här är ett bevis i sig. Att A mindre än 0 så ger att minus A är större än 0. Och samma sak för B. Nu ja, det här i sin tur så ger oss att minus A gånger minus B. Eftersom både minus A och minus B är större än 0. Så blir produkten av dem också större än 0. Vi har alltså att minus A gånger minus B är större än 0. Nå, det i sin tur ger då att A multiplicerat med B är större än 0. Men så har vi också från början så har vi det här antagandet att A gånger B är lika med minus 1. Så det ger oss då alltså att minus 1 är större än 0. Och där har vi en motsägelse. Minus 1 är ju inte större än 0. Brukar beteckna motsägelse med en sån här symbol. Och vi kan skriva också att vi får alltså en motsägelse. Och därmed så har vi då visat att det här motsatta antagandet. Att A mindre än eller lika med 0 och B mindre än eller lika med 0. Det stämmer inte eftersom vi har hela vägen här så har vi implikation. Så det här borde då ge att det här nog ska stämma om det här från början stämmer. Men det här stämmer inte, vi har en motsägelse och vi kan därmed konstatera att det motsatta antagandet är falskt. Och därmed är påståendet bevisat. Vilket skulle bevisas. Det här kan vi också tänka oss som, det här är en liten inom parentes här, att vi hade nu då från början att det här motsatta antagandet, det vill säga icke P, motsatt antagande, icke P. Så vi fick nu då i slutändan att icke, icke P, det var det egentligen som var sant. Det betyder då egentligen samma sak som att P är sant. Lite inofficiellt skrivet där, men så här kan man också tänka sig. Men här har vi då alltså ett exempel på ett indirekt bevis. Och här ser vi också att den här uppbyggnaden med påstående och motsatt antagande. Att vi har alltså den uppbyggnaden. Och så har vi sen det här beviset. Vi kan skriva in här att här börjar alltså beviset. Bevis.